Tillsammans, framåt, medvetande gör medborgare och mobiliserar samhället till att spara och återinvestera resurser i samhällsbyggandet. Företag och organisationer kan med god support spara in till exempel elförbrukning och välja att stödja olika lokala projekt. Tillgång och efterfrågan samlas på ett och samma ställe, på en sajt, som presenterar de här aktuella projekten. Och hela det här projektet, det ska siktas mot att förbereda nästa generations elförbrukare för att bli för deras helt nya förutsättningar, vad det nu än kan vara.